Jag heter Frida Liljevall. Jag är professionell skådespelerska. Just nu håller jag på och repeterar en föreställning som heter All My Dreams Come True. Regissören är Annika Silkeberg som nyligen satte upp Beckomberga på Dramaten. Och det är med en ny grupp som heter Sudden Art som gör korta reperioder med explosionsartade produktioner som ska göra skillnad i Kultursverige. Jag började när jag var 12 på vår teater och tyckte att det var fantastiskt roligt och utmanande. Och sen när jag var kring 16-17 så tänkte jag att men det är nog det här jag vill göra faktiskt. Efter det åkte jag till USA, sökte teaterhögskolan i Sverige, kom inte in. Blev förbannad för att jag inte kom in. Åkte till USA och utbildade mig där istället. Kom tillbaka och hade lite svårt att få jobb. Och då försökte jag komma på, vad ska jag göra nu då? Hur ska jag lösa det här? Så då startade jag en frigrupp efter ett tag. Och så jobbade jag med den i ganska många år. Och frilansade samtidigt. Ja, och sen har jag hållit på med det på massa olika sätt. Och för 2 år sedan så blev jag konstnärlig ledare tillsammans med 3 kollegor för kompaniet teater i Östermalmstorg. En scen som nu tyvärr kommer att försvinna efter sommaren. Så nu går jag tillbaka till att frilansa. Först tror jag på fake it till you make it. Att försöka jobba upp ett självförtroende innan man går på en casting. Och jag vet att Al Pacino har sagt, tror jag, att man ska se varje casting som en möjlighet till att få en publik. Och se det som en möjlighet att få framträda framför en publik. Det tror jag är ett bra tips. Och sen tror jag också på att försöka förstå att castarna är där för vår skull, skådespelarnas skull. De är inte där som en jury, utan de vill att det ska gå bra för en. Annars skulle de aldrig ha bjudit in en från början. De bjöd in en för att de var intresserade av en, inte för att de inte hade någon aning och bara valde några namn. Utan det finns en anledning till varför du är där redan från början. Och att försöka lita på att det man gör är tillräckligt. Det var många år sedan. Hur kom jag i kontakt med StagePool? Jag tror jag hittade StagePool av en slump. Det var väldigt många år sedan. Och det var när det inte var... Det var nog precis när StagePool var ganska nystartat. Tror jag. Jag vet inte när StagePool startade. Ja, men det var nog där omkring. Ja, det var där omkring. Nu har ju branschen förändrats ganska mycket, men då var det svårt att liksom nå folk och det var svårt att få reda på vilka casting som fanns, om det fanns några auditions överhuvudtaget. Det var väldigt mycket personliga kontakter och det är det ju fortfarande. Men för mig var det en ingång till att också försöka förstå hur branschen fungerade. Och vissa jobb har jag fått via StagePool, andra jobb har jag fått via att jag har kanske sett en regissör på StagePool eller på annan plats och tagit kontakt med den personen. Liksom. Men jag tror att jag fick faktiskt mitt första professionella jobb via StagePool som var Eskilstuna revyn som jag gjorde. Och det var 2006 som jag kom i kontakt med dem. Och sen åkte jag ju på auditions och liksom, så StagePool var den första ingången. Men det är ju, du får ju inte ett jobb gratis för att du är med i StagePool. Men det ger dig möjlighet att få kontakt med folk som du annars kanske inte skulle ens veta att de fanns. Är det du eller jag som är mest deprimerad? Är det du eller jag som klamrar sig fast vid livslögner?
Vems livslögn är störst, bäst? Vems sanning är sannast? Den som tror på Disney eller den som tror på revolutionen? Den som tror på kärleken eller den som tror på kapitalet? Den som tror på att slåss för livet eller den som tror på att hoppa från sjunde våningen? En maktkamp to the bitter end. And the night is forever young. And the night is forever gone. En omöjlig pjäs av den danska dramakungen Christian Lollike.